Hej och välkomna till adventskväll den här gången med Melker. Ni kanske undrar varför det inte varit något avsnitt de senaste 3 dagarna. Melker, varför har det inte varit något avsnitt? Och för att du gick ju och la dig. Och så vaknade du inte på 3 dagar. Varför gjorde jag inte det? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Nej. Så, men vi har öppnat. Ja. Luckorna, eller hur? Visst har vi öppnat? Ja, det har alltså varit så att du öppnade alla 3 luckorna nu precis innan vi började spela in. Varje dag. Ja, varje dag. Öppnande. Och vad fick du i... Får vi visa upp lite, vad fick du i lucka 3? Ja. Det är den, jag tror det är den, lucka 3. Den var det. Lucka nummer 3, tack. Ja, det är en lyktstolpe då. Och någon, jag vet inte riktigt vad det är, men jag ska vara helt... Brev, står det något på brevet? Kan du läsa? Nej. Till kungen av Nordpolen. Ja. Jag fick på lucka 3 fick jag en sån här stormtrupper. Stormtropare? Ja, en jättefin gubbe. Vill ni se ansiktet också här? Nej, det får man inte göra. Eller? Nej, just det. Ja, sen fick jag en sån här. Anonyma. Men var det en isbil? Och det är någon... Med någon rök. Ja, den är god då. Den är tåg. Ja. Ja, vad fick du? Just det, jag fick den här den så kallad E-Web Heavy Repeating Blaster. Just fick det, jag. Just det. Den gamla även. Just det, och den har en sån här rolig skjutfunktion här. Om man trycker på lilla knappen här. Mm-hmm. Kan man... Hjälp. Ja, livsfarligt. Jag har till och med en sån här liten symbol här. Akta ögat. Ja, skjut inte ögonen. Nej, så ja. Ja, och sen min sista då har vi Hasse på skriller i polisuniform som kör hockey här. Skön grabb. Jätteskön. Och jag fick några sån här mål, eller något så här som man kan skjuta på med den här. Nej. Jo. Nej. Så man kan öva lite så här. Ska vi se om jag träffar. Oj! Oh, där är den. Och den hittar vi aldrig igen. Det var det sista skottet. Ja, yep. Men jag har 2 reserv här. Ja, det var det är lugnt. Ja. Ha, dagens. Ja. Är det för dag? Det är måndag. Den 6:e är det då. Ja. Jag börjar. Du börjar. Varsågod. Jag är sugen. Ja, kör hårt. Oh. Polisbilen. Då får ju han... Får ju Hasse något att åka i. Han inte åker skriller. Oj, oj, oj. Det är ju trevligt. Men det gör han väl ändå hela tiden. Han har ju... Skriller? Ja. Han är aldrig polisbilen. Nej, han har permanent skriller kanske. Ja. Ja, så nej, kan det vara. Om man är polis. Ja. Vi kan se vad jag får då. Oj. Och det är en sån... Vad var det där? En sån här... liten stridsvagn typ. Ja, den. Typ... trupptransport. Så. Ja, just det. Vanlig allmän trupptransport. Ja. Den gamla vanliga. För det gamla hederliga rymdimperiet. Just det. Just det. De måste ju ha på något sätt kunna liksom transportera sina gubbar. Ja, annars kan man inte förflytta. Annars kan man inte sina liksom gubbar. Föra krig. Om man inte kan flytta på gubbarna. Nej. Har du mycket rätt i? Ja. Jag menar, vad skulle de göra annars? Inte mycket tror jag inte. Nej. De hade nog varit rätt handlingsförlamade. Ja. Är min gissning. Ja. Jag tror det kan stämma. Jag kan inte veta allt. Nej. För jag är en vanlig människa. Du har inte varit med i rymdimperiet. Det har jag faktiskt inte. Nej. Det har du mycket rätt i. Har du övervägt att söka akademin? Inte än, men man vet aldrig vad... allt kan hända och allt kan vända. Om man säger så. Här har vi han. Färdig produkt. Vår lysbil med inbyggda handkrovar i baken. Så, precis. Så det bara går man bara släpar dem hela vägen till finkan. Ja, men. Ja, just det. Man sätter en stackare här bak. Så här. Han demonstrerar. Och så här. Det är plats för 2 pers här då. Okay. Så bara kör man hela vägen till finkan. Men du, jag tror... Nej, det var inte. Har du gjort fel? Nej. Oppa! Jag tror aldrig jag har varit med om att det är så här många bitar på så många olika luckor. Jag har ju rutin för det här, vet du. Ja, just det. Jag har haft sån här så jag var ett barn. Jaha. Ja. Ja, jag har ju nog inte haft... Jo, jag har haft kanske en. Ja. Ja, men det är stor. Nej, det börjar bli en riktig... Ja. Börjar bli något där nu. Visst.
Bussar, bilar, människor. Stan börjar bli befolkad. Jag gillar det. Kolla på den. Jag gillar vad jag ser. Vilken vacker skapelse. Ja, det där var det finaste jag sett. Ja. En grå klump. Ska det verkligen vara en röd bit där i avslut? Ja, okej. Okay. Men så är det. Om vi kommer ju aldrig fatta deras tankar. Nej, och så har man en liten pew-pew. Ja, fickadol där på taket. Ja. Så du får, ja. Den här åker ifrån din polisbil. Det tror jag inte. Lätt. Nix. Ja. Ja, nej men. Roligare då, så blir det inte. Nej, men sen har vi imorgon. Vad händer imorgon? Ja, då kommer vi inte säga ett enda ord. Nej, för imorgon då är det tyst retreat. Om ni inte vet vad retreat är så får ni fråga någon som vet det. För vi kan inte säga, för att vi måste vara tysta. Ja. Så vi ska vara tysta imorgon och övermorgon. Så det blir spännande. Får vi se om vi kommer ihåg hur man pratar efter det. Ja. Det vet man aldrig. Så ha en fin måndagkväll. Ja. Så ses vi nästa gång. Ja, hej på det. Hej då. Hej.